Vi är precis på gränsen, men den funkar. Ja, bra. Bra. Det här vilar på två ben. Den ena har med journalistiken att göra. Därför att du behöver arbeta med din trovärdighet som är en kombination av integritet och opartiskhet. Där kommer du bedömas av de som tittar. Det är den ena diskussionen. Den andra, det är själva yrkesutförandet. Där det absolut viktigaste är engagemang och nyfikenhet. Sen gör det ingenting att du har kunskap, och när du har jobbat en stund så kommer du också känna att du får en balans i det du pratar om och de delarna. Men det viktiga är engagemanget för det du håller på med, och det är nyfikenheten. Det är nyfikenheten att tro på varje enskild individ som idrottar. Alla som är där ute och håller på i det enskilda ögonblicket i den enskilda matchen, är du nyfiken på vad de har att prestera. Då kommer det bli bra. Och vill du höra mer om Lasse Granqvist och hans karriär? Och det vill man ju. Då ska du lyssna på den här podden. Den finns ute nu på Spotify och andra poddplattformar. Funkar det? Absolut. Ja. Då ska vi ta en bild på det också. Ja. Vi kan ta en bild. Ja.